Hallå, hallå! Nu är det dags för Orks som Korgi här igen och lite Minecraft. Jag är på ett ställe där jag inte har varit förut och visat. Det här är mitt högsta torn på borgen. Det är ganska så högt. Det är absolut inte högst på servern. Det försöker jag inte påstå på något vis, men det är väldigt högt. Det där är där som vi har varit inne i förut. Där har jag mitt enchanting table. Vart ser man mer? Jag har, som jag tjatar om, jag har en lite halvtaskig dator så jag har inte så lång view distance på, men man ser en bit här i alla fall, lite olika håll, och det är dit bort jag tänkte vi skulle gå och kika lite grann idag. Nu ska vi först ta oss ner härifrån och det tar en liten stund bara det. Jag upptäckte när jag gick upp här, det var länge sedan jag var hit, att det är inte riktigt klart än egentligen. Fast det gör ingenting för då går det fortare att ta sig ner. Vart är det här? Ja just det, det finns ett mellanplan här också. Som är inte fullt så högt upp. Och det som inte är färdigt, det ser ni där. Tanken är att det ska gå logs hela vägen upp som en sorts mitt. Men då tar det som sagt mycket, mycket längre tid att gå ner. Och upp för den delen. Om man inte hoppar då, men det har jag ingen lust med. Det här, jag fastnar alltid i det där. Men jag vill ha det där också. Det är som snyggt på något sätt. Just det, vi kan passa på att kila förbi här uppe. Det har inte hänt något jättestort direkt. Men det här huset är typ klart. Jag skulle behöva inreda lite mer här nere. Och här uppe är en sovsal. Så här sover jag. De få gånger jag gör det. Har nog inte gjort det än faktiskt. Skulle kanske behövas någonting mer här uppe också. Men själva kåken är ju som så färdig. Med tak och så det inte regnar in. Och så min roliga, roliga spak. Coolt. Ganska imponerad av den fortfarande. Vart var vi på väg? Jo, jag hade tänkt att jag skulle hämta lite dirt bara. Behöver jag ha med. Jag håller på med en liten grej. Snarare som ett litet projekt bara. Och då behöver jag lite mera dirt. Det är otroligt skönt att ha min beacon här som gör att allting går så mycket fortare. Så där gör vi. Här hade jag en zeppling som jag inte vill ha med mig. Oj. Den vill jag ha med mig. Den lägger vi tillbaka. Och in. Så. Då ska vi se. Ska vi springa bortåt här. Här har jag byggt ut muren lite grann. Där nere är ett litet hus som vi ska kika på. Och dit kommer man genom den här trappan här. Alternativt genom den här stora porten. Jag ska visa själva ingången här. Så, ser ut. Och jag vill tacka Smattebandet här på servern. För han gav mig möjligheten att jag kunde fortsätta bygga ut borgen här. Han hade claimat här borta, men han släppte det för min skull. Det tyckte jag var otroligt snällt. Nu vart jag hungrig också. Min potis. Här ska vi se. Det här ska bli Awesome Corgis episka lekland. Det är såklart gratis för alla. Alla är välkomna. Men det är under byggnation. Det finns en sak än så länge. Oj, så där ska det inte vara. Så. Den här dörren. Den kan man bara öppna på ett sätt. Och det är genom att dra i de här spakarna. Fast det räcker inte att dra i vilken som helst. Det är ett litet pussel det här, ser ni. Så hit får ni gärna gå och leka om ni vill. Jag kommer säkert ändra lite grann på det här. Det är ganska lätt att ändra så att kombinationen blir en annan. Men får ni upp dörren så stäng den gärna sen. Och ställ spakarna så här så att ingen redstone lyser här. För då har alla samma utgångsläge.
Och i den här claimen har jag gjort som så. Här kommer det besök, visst. Nu ska vi se med det. Dual core. Vart var jag? Nu blev jag ju förvirrad. Jo, den här claimen har jag gjort som så att det är bara jag som kan ta bort block. Men alla kan öppna och stänga dörrar och dra i spakar och trycka på knappar. Så tanken är att det här är själva ingången då. Och så kommer man in där, men nu vill jag ju inte visa vad heter det, själva kombinationen. Därför springer jag runt här för säkerhets skull. Nu är det mörkt också, miss i nassa. Och då kommer man ju in här istället. Och då ska jag bygga någonting här är det tänkt. Det där ska vara den bortre väggen då. Jag ska fortsätta med muren så att den blir färdig runt här. Och sen ska det bli Awesome Corgis episka lekland. Med massor med roliga saker, hoppas jag. Den här redstone-apparaturen där inne, den kom jag faktiskt på själv. Även om jag tog nytta av saker som jag har lärt mig sedan tidigare. Som jag har sett på, vad heter det? Tutorials. Ja, just det. Jag skulle ju ha med mig dirt, sa vi ju. För att jag skulle göra klart här. Sissen! Vad gör du där nere? Sissen! Kom fram, Sissen! Så. Kila iväg. Jag fick i present här, det är nog ett tag sedan, men det här är första gången jag använder det. Sån här, vad heter det? Mycelium kanske heter. Det är istället för gräs i alla fall. Jag tycker det är ganska snyggt. Så det skulle vilja ha här på själva infarten, om man säger. Och så är det gatlampor här då. Jag vet att den är ganska ful och att man ser spaken där uppe som gör att den lyser. Men jag vet inget annat sätt att göra. Men den lyser upp i alla fall. Jag tyckte det blev lite fränare än en fackla åtminstone. Så att ja, det här är det första som går att göra här. Nu hade jag tagit fram telefonen, men jag hade ju såklart inte slagit på någon tid. Hur länge har vi hållit på? Gör sådär. Att det är så otroligt svårt att komma ihåg den här klockan. Men det blir så här hela tiden. Det finns säkert något jättefiffelurigt sätt att se till så att det bara växer mycelium och inte gräs. Men jag går dit och tar bort gräset och så petar jag dit ett nytt dörrblock bara. Det funkar. Kan bara kika här. Det är fritt att gå upp i den här trappen också om man vill det. Jag vet att jag sa i början att jag var väldigt noggrann med att stänga alla dörrar, men det har jag tröttnat på, så att det mesta är öppet där inne faktiskt. Men ni kan ju ändå inte sno någonting. Och om ni skulle sno någonting så kommer jag att rapportera det. Och då får admin eller poliserna se det, och då är det så att säga kört. Skrätt. Nu ska vi se, vad tänkte jag på? Nej, jag tänkte väl inte på något speciellt. Min claim tar slut här just nu. Så jag väntar på fler block så att jag ska kunna få ut den till den där väggen. Det var en sak här borta som jag funderade på. Jag hittade här plötsligt en dag ett crafting table och en kista. Det är inte claimat, jag har inte tagit någonting överhuvudtaget och tänker inte göra heller. Men den som äger det bör ju claima här om han vill ha det kvar. Nu står jag inte still för att jag ser att det är ett skelett här som försöker skjuta mig. Så. Och en zombie. Så, det där störde mig lite grann. Vad hade jag tänkt mer? Oj, man kan ju inte slå spindlar med facklor. Men det här är ett lite mystiskt hål också, måste jag ju visa. Som jag upptäckte nu när jag gjorde vägen här in. Jag minns inte hur många block det går ner, men det går ganska många block ner. Och sen är det en grotta där. Det är säkert någon som har gjort. Så jag ber om ursäkt om den tycker att jag har claimat över här.
Här är det dock inte klimat. Jag tror det går precis jämst med muren här faktiskt. Så det är mitt projekt en tid framöver. Jag har en gruva också. Jag letar ju efter ett ställe att ha en ny gruva. Och jag hittade en liten bit väster om Spån bara faktiskt. Jag hinner ju faktiskt visa det lite grann. Jag kommer varpa dit. Men jag gör det off-cam så att inte chatten syns. Bara för att vara lite snäll. Så vi ses alldeles snart. Tillbaka. Här har vi mitt nya gruvsystem. Jag har för mig att det är så att Extreme Hills tar slut ungefär här. Så att jag började här och gick bortåt. När jag grävde åt vänster här, då kom jag in i någon annans schakt plötsligt. Och det vill jag ju inte. Jag tänker ju inte hålla på att förstöra för någon annan. Nu ska jag ta på mig mina kläder här så. Men då gör vi så här då. Jag visar väl lite en stund när jag minar här, får vi se. Nu har jag inte min bästa pick med mig förstås. Och det första jag gör är att hitta emeralder såklart. Bara för det. Ja. Asch. Jag hittar fler. Oj, nu blåste jag hårt i micken igen. Och då brukar jag gå i samma spår så här. Ännu mer emerald. Det är bara för att jag inte har fortune med mig. Vad synd. Då brukar jag göra så här. Ni såg att jag hade redan ett schakt där uppe. Det gräver jag på nivå 11. Och sen fick jag tips om att det är lite tätare med diamanter ännu längre ner. Och det här med att gå på 11 är ju egentligen bara för att vara säker på att man inte har någon lava som kan välla ut över en. Ja, säker kan man ändå inte vara, men mest troligt gör det inte det. För 10 är ju så att säga lavanivån. Men då brukar jag gå ner här på 5 istället, för där är chansen större att hitta diamanter och tydligen emeralder också, såg vi alldeles i början här. Men då måste man ju vara lite mer försiktig. Och jag, nu är det såna här igen. Det är en silverfiskar. Jag vet inte om det tyder på någonting att de är här, men de är här lika fullt. Det var någon som sa att man var nära någon portal eller någonting då. Men det har varit åt bägge håll här i gruvan. Och på alla möjliga nivåer och platser. Och jag har inte hittat något speciellt än i alla fall. Redstone. Det är bra så man får lite exp. Jag gillar inte riktigt att gräva ovanför mig när jag är här nere. Men det får gå. Oj, nu var det jättemörkt här. Jag vet att en gång tidigare när jag minade så fick jag en kommentar på det klippet att det blev väldigt mörkt emellanåt när jag minade. Så att jag har höjt brightness lite och så tänker jag mig det att jag sätter facklor lite tätare när jag minar och spelar in. Så där. Stanna där, tack. Då kommer jag inte längre än så här. Ska vi pinga tillbaka. Jag fick till en sväng så att jag hade min beacon i förra gruvan. Men det blev inte riktigt så bra som jag hade tänkt mig. Och den täcker egentligen en ganska liten yta om man ser till hur jag brukar mina. Så att det var inte aktuellt att ha den. Så att jag har den hemma istället och har speed på. Så att jag tar mig runt i borgen betydligt fortare istället. Det känns ganska smidigt. Åh, järn, det behöver jag. Min mus har börjat bli lite dum. Jag vill helst inte köpa en ny, för jag köpte den ganska precis. Så att det är ju för sig garanti på den då.
får väl utnyttja det om det inte blir bättre. Jag hittar ju såklart inte så mycket. Jag har lite kol. Nu har jag snart 30 levlar igen. Då ska vi enchanta någonting kul. Men serverlag. Det händer oftare och oftare nu. Jag vet inte om det är för att vi är så otroligt många som spelar kanske. Jag vet att vi är tusentals spelare som är whitelistade. Men jag har fortfarande inte varit inne på servern och det har varit fullt. Det har inte hänt i alla fall. Och det, då skulle det krävas 50 personer tror jag det. Jag har varit närmare 30. Ja, vi har nog varit över 30 också någon gång. Jag är ganska säker på. Och det är jättekul tycker jag. När det är mycket folk. Och speciellt nu då. Är det ju en hel del. På eftermiddagen mot kvällningen. Klockan är väl. Strax efter 6 tror jag. I den verkliga världen. I Minecraft så har jag ingen aning. Men här nere är det hyfsat ljust och fint i alla fall. När jag kastar upp mina fackles. Här är mycket bra XP-grejer. Jag vet dock inte riktigt vad jag ska enchanta den här gången. Jag har ju en bra pick och jag har en till som jag ska lägga en bok på eventuellt, tar jag för mig. Så blir den också väldigt bra. Åh, kliar i näsan. Nej. Jo, som jag kan lägga en bok på. Jag har ganska bra unbreaking på den. Så att jag håller på och fixar ihop en efficiency-bok. Vad har jag för en chans här? Protection 2. Jag har ingenting på brallorna och ingenting på skorna. Om jag ska lägga 30 levlar på skorna kanske. Kanske kan få feather falling. Det skulle vara ganska kul. Wow. Gravel. Detta är djävulens material. Oh. Kol. Det är inte djävulens material. Fast det beror på hur man ser det. Det brinner ju väldigt bra. Kanske det han har där nere. Satan hör det. Och nu svär jag mycket. Det är inte meningen. Nu är det jättemörkt igen. Ursäkta. Jag har ställt ner min egen skärm ganska mycket för att få ett hum om hur mörkt det egentligen blir. Men den är väldigt ljus ändå. Så det är mitt inspelningsprogram som gör det ännu lite mörkare tyvärr. Det är inte på något vis meningen. Jag vill ju själv. Oh! Oj, oj, oj. Varmt. Jo, jag vill ju självklart att ni ska se vad jag gör. Det är därför jag gör det här. Nej, jag låter det där vara. Jag har ramlat ner i alldeles för mycket lava. Och blivit av med alla mina saker. För att jag ska tycka att det där ska kunna gå bra. Skulle jag vilja hitta diamanter egentligen? Fast jag hade lite... Då är jag ju lite kluven förstås eftersom jag inte har med mig min Fortune. Jag brukar faktiskt använda Fortune även på kol för att jag tycker det är bra att ha kol. Så har jag i och för sig en dubbelkista full med stackar. Så där, plingliplong. Då har tiden gått ut. Men jag ska plocka upp den här kolen i alla fall. Det var ingen mer. Nej, det var inte. Så att det var vad jag hade att visa idag. Kommentera gärna och kom med förslag på vad ni vill se. Oh, Emerald! Vad ni vill se att jag ska göra här på min Let's Play. Jag börjar få lite dåligt med idéer och jag vet inte vad folk är intresserade av riktigt. Så kom gärna med förslag så ska jag göra vad jag kan. För att visa det.
om ni inte redan har gjort det så får ni jättegärna trycka på prenumerera på min kanal här på YouTube. Det skulle göra mig jätteglad att se att det är fler som vill se vad jag håller på med på dagarna. Tryck gärna gilla på klippet också om du vill. Om du tyckte att det var tillräckligt bra för att förtjäna det. Annars kan du trycka ändå i och för sig. Det gör inte mig någonting. Det har jag tjatat om lite grann, men jag finns även på Facebook nu för tiden. Så att gå gärna in och gilla mig där också. Där kommer jag lägga upp lite nyheter om det blir någonting. Och länka en del av klippen som jag lägger upp också om jag känner för det. Och då skriver ni bara facebook.com/awesomecorgi så kommer ni till mig. Något mer har jag väl inte. Oh, är det fullt redan? Vad vill jag inte ha? Två facklor, fast precis, de kunde ju lägga ihop. Något mer var det väl egentligen inte som jag tänkte på just idag. Så att jag står här i med lågt i tak och hoppar och säger tack för mig för idag. Hej då allihopa!